pump up the jam, turn it up while your feet are stomping. No, no, no. Okej, se cool ut allihopa. Oh, shit, är det före 20? Jaha, de här, de alla bara kör, okej. Okay. Det är coolt. Bara hänga lite. Så kan jag sluta komma ut oss nu. Som en stämpa med en stormstin. Huvudet tippar som på små piller. Bländad av lämpan och går blind. Men väger att ändra på bilden. Vänder på kämpan i motvind. De skyller på stora pupiller. Meningen linser i världen kan ändra på fängerna. Bländer med tinnen. Så bara fuck vad ni lärde på sin skola. Eller sticka upp en och släcka ner. Hällde din kött av whisky, en LS kopp av te. 10,000 tändstickor av en trästäm. Men bara en enda sticka räcker för ett skogsbräd. Låt känslorna vi väcker göra upp en eld. Och alla broar när vi bränner lyser vägen hem. Eld i sett en bränd som tänder sig själv. Men vi ska göra det nu, så bara själva tänd. Well, Ben 10.